går nästan att ta på när vi nu släpper pucken för vad som kommer att bli den sista ishockeymatchen den här säsongen i Hockeyallsvenskan. Södergran, Malmberg. Den här pucken blir Malmberg istället, så finns Södergran framför mål. Men Hammarlund kliver ut hårt och får stopp i spelet. Absolut ingen icing. Södergran tar den ner. Ja, bra jobbat Södergran med sin fina skridskoåkning här, första bytet. Danielsson. Schilling upp mot Lekkerimäki som har varit het genom den här finalserien. Poängbäst i Djurgården. Det finns möjligheter för Modo med Vela framför mål, men dit kommer aldrig pucken från Halloran. Liedeback. Vela tar över. Hinner Bernhardt ut på den, det gör han inte. Halloran med vändig fart, stoppar sig på Delius. Han kom runt där faktiskt. Bra tanke. Folin håller undan för Norman som tittade bort mot domaren. Elliot först ner. Åbort vinner puck för att komma åt Vince Dickinson. Och så fyller man dessutom på här. Ingman. Ja, nu har snart samtliga spelare fått två av sitt byte. Det tror jag de tycker är ganska skönt. De är inne i grejerna och så kan han spela utifrån det. Ågård. Då blir det Kevin Karlsson på sig för att gå ner den där pucken för Riley Woods. Östlund ligger tätt på. Wahlberg. Samtidigt som Dickinson åker och byter Ågård. Woods gör samma sak och då är det enkelt för Djurgården att hantera den här pucken under lite lugn och ro genom Noah Östlund. Och här också Edvin Hammarlund. Direkt. Ja, några tekningar där. Egensson släpper för Wahlberg istället som kan ta med den pucken hela vägen upp hit faktiskt. Inför Karlsson finns här borta, får inte riktigt grepp om den. Landar ganska bra på Oskar Pettersson. Olsson är där och det faller spelare lite till höger och vänster. Ja, de har haft lediga spelare på den där bortre sidan två gånger nu, men det har inte uppmärksammat. Jan Ögren. Nilsson. Väntades tämligen enkelt och Bernhardt kan vända spelet. Mitt ett djurgårdsbyte, så några meter för Södergran att plocka utan större bekymmer. Bernhardt släpper in den fint för Adam Pettersson. Och så kan Messén ta ett par kliv upp. Hade skott redo. Malmberg med sig. Han hade fortfarande skott redo, men nu missar han pucken, Malmberg. Ja, lite farliga dragningar högt upp i zon där av Nesén, men han redde ute. Bernhardt går ner att jobba på för Halloran, men Hammarlund håller undan i första läget. Predik och Jönsson. Prediken ropar efter utvisning, tycker att Niederbach plockat bort för bryst. Istället kommer Djurgården här in 3-2, men den passningen är för slarvig. Han var bakom Brodin där. Då är det svårt att få flyt i spelet. Han har ju bara spelat 4 minuter så här långt. Men en betydligt bättre start av Modo den här kvällen än senast man presterade hemma. Det är Oskar Pettersson som är framme där. Och vi kommer att se många av de här kamperna ikväll. Och domarna, det gäller att hålla det på rätt nivå. Jag tyckte de gjorde en klockren insats senast. Och förväntar mig att de gör det här ikväll också. Berglund ska ta den offensiva tekningen mot Marcus Vela. Han får ta som och det är Berglund som får en varning.
Bergman. Som kan trampa på. Halloran glider sakteliga mot mål. Kom in. Det är väldigt stilla stående för en stund. Blomgren kliver ut långt här för att dra isär Modo och försvaret och få ner öppningar i mitten till uppspel. Det är smart. Ågården som dumpar ner, Wood sätter fart efter mot Elliot. Östman kommer dit också, men det är Elliot som kommer loss med pucken. Och Forsberg, målskytten, senast alltså, kan stämpla ut den där pucken. Blomgren får fast kapten Wahlgren där. Passningen var möjligen tänkt för Dickinson, men den letar sig inte rätt väg fram. Och de kryger istället för Djurgården med en liten studsande puck som Gudlevskis tänker att där tar vi nog och blockerar. Och så är Viktor Nilsson framme. Och rör upp lite känslor hos Modospelarna. Kryger ska nog inte ge sig igenom det med tanke på hans kropp ser ut nu. Han ska nog ägna sig åt spelet fullt ut, men det är klart. Det sitter i ryggmärgen på en sån rutinerad räv. Han har ju haft skadebekymmer, tar inga tekningar längre. I den senaste matchen så spelar han ju dessutom inte speciellt mycket. Men mot slutet, ingenting alls. Från början på tredje perioden så var istiden noll. Pettersson spelar lite för smånätt. Bolin och Norén då, som har kommit in. Jakob Norén, backen, spelade senast i match nummer 2 i den här finalserien. Stöttade på! Som är inne, spelar upp och sen bra fart på kanten där. Jennifer Karlsson hittar in då. Det är en liten lucka, kan ta emot den, lägga rätten på fåren, trycka in den. Han har ju bra läge, det är mitt i slottet, titta där. Då är det ju som mest att skjuta på. Det är naturligtvis en drömstart, inte kanske den vanligaste målskytten, men en kedja som har levererat i det här slutspelet, framförallt genom kanske Sebastian Olsson. Ja, det är hans andra mål bara i slutspelet, Oskar Pettersson. Och det var väl möjligen det här då han drömde om. Där för 7 år sedan han stod på läktarplats och såg Modo åka ur 2016. Då finns han på isen och får öppna målskyttet. Det var då han började träna på allvar för att komma till den här matchen. Med sen. Målskyttning framför mål. Bernat. Södergran kan testa att ta slut också, men då är det frisik för Myrenberg. Vaket av Nessén, men slarvigt av Djurgården som inte får den pucken ur zon. Davidsson dumpar ner. Gudlevski får komma ut och sätta klubban till i och med att det var Blomgren som var först fram på den för Djurgården. Blomgren här nere nu. Men Nessén i ryggen. Noah Östlund. Typiskt Bernhard, han slår inte bort några puckar utan han försöker att göra något kreativt hela tiden. Det blir någonting av det där också faktiskt när Halloran kommer till den här möjligheten, men han hålls ner i sarghörnet, får inte den bästa vinkeln direkt. Den här killen hade bättre vinkel, Oskar Pettersson, första målskytten i final nummer 7. Jag pratade lite på farten innan, det visar Jennifer Karlsson där att just farten skapar tid och utrymme till att skjuta eller lägga, som i det här fallet, väldigt bra passningar. Vi ser också att inåkande spelare framför Myrenberg, det kanske gör att det som avgör till slut att pucken rinner in.
Dickinson nu med den offensiva tekningen. Men Victor Nilsson vinner den istället för Djurgården. Kevin Karlsson. Högren, Nilsson. Det där är en offside. Jag ser modespelarna står upp mycket, mycket bättre på blålinjen här vad man gjort speciellt senaste hemmamatchen. Och det tyder på självförtroende att man litar på varandra. Och att de gapkontroll alltså inte bjuder på de här 2-3 meterna innanför blålinjen. Får man ofta spela tidigare och då blir det som i det här fallet en offside. Hammarlund. Från Ingman, de är lite luven på varandra de där två. Tidigare lagkamrat är Djur, Ingman med förflutet Djurgården. Här kommer Liam Ögren. Norman upp för Hammarlund. Målskytt senast, Djurgården var på besök här. Mycket folk framför Gudlöskis där också, men folk gick inte hela vägen fram. Istället här för Riley Woods. Som har väldigt bekymmer för ordning på den här pucken. Linus Klasen, som verkligen har varit en faktor för Djurgården i den här finalserien. Ja, det är han som ser till att vi har den här matchen här ikväll. Han utgärna att det är 2-2 och leder fram till en förlängning. Och man är ändå Klasen för bekymmer både med Berg och domare. Och då kan Oskar Pettersson ta tillbaka pucken för Modo istället. Wahlberg. Brodin. Södergran. En fin sväng om. Lite av hans riktmärke har det varit i egentligen hela slutspelet. En fin skridskåkning från Södergrans del skapar han just den där typen av situationer. Får ett rätt på Elliot så att han kom aldrig fram mot mål. Man får inte ut pucken. Det var inte så lätt att trycka med andra ord. Blomgren. Mål finns Östlund också, men då står han i vägen. Pucken är fri. Gudlevskis trodde sig kunna lägga handsken på, men istället... Det var en bakåtpassning. Sällan man ser det, men ja, räddade i sista. En bra byte av Djurgården dock, framförallt då Forsberg Blomgren. Passningen och då passar Modo på att byta. Djurgården gör samma sak. Kevin Karlsson lugnar ner det lite grann. Danielsson. Danielsson kan fånga upp den här returen. Och Ögren skott. Dickinson. Försöker trycka sig in på mål där. Det var Kryger som blev back där. Det är en ganska ovan situation. Och när man vaknar som forward då trampar man på bara. Hågsson kull på Killingsklubba. Det där kostar en utvisning den första matchen. Modo har ett powerplay att vänta. Donne Bank för egenföretagare. 1-0 och ska nu också spela powerplay efter att Cameron Killing gjort sig skyldig till en tripping. Den här situationen mot Riley Woods. Ja, försöker hon ha pucken, träffa Tisbo istället och hon super mot dem en klubbade också där. Och powerplay var en faktor i den senaste matchen, verkligen. Från Modos sida gjorde man 2 mål i den här spelformen. Niederbach och Ågård hette målskyttarna då. Ja, fick igång det powerplay som har varit iskallt tidigare under den här serien.
Och går det på isen, Idebar flika så. Ingman här över för Halloran som testade där avslutet med skymning från Södergran. Ja, tar det på axeln på Myrenberg möjligtvis. Han visar nästan upp där. Det såg ut. Han visar bara hur viktig den här killen är i basen. Ågård ska ta tekningen för hemmalaget här när han står bakom och låsa den pucken också, kan hålla kvar den där med Södergran. Ingman. Passningen är farlig men den går fram och då kan det vara öppnande. Det är oerhört små marginaler. Den passningen är någon centimeter ifrån att brytas. Då hade det varit friläge för Djurgården. Istället är det 2-0 Modo. Bägge tränare tog och pratade innan matchen om små marginaler. Det är han menar. Titta, det är 5 centimeter från ett friläge. Och istället så får han en jättefin passning där Södergran och kan styra in den här pucken på ett utomordentligt sätt. Vi ser att Kevin Karlsson är alldeles för långt ifrån markeringen när han utslutar in i första läget. Hinner inte in och ser nu bakåt också att lägga in pucken till Södergran. Så hårt och precis rätt ställe så han kan styra upp den lite grann över medbyggnaden på Myrenberg. Powerplay-spelet fortsätter att leverera för Modo. Södergrans fjärde mål i slutspelet. 2-0 för hemmalaget. Det kan komma svar från Djurgården direkt här nu. Oj, så nära. Tänk om Krieger hade fått den pucken. Upp en kasse då. Och Schilling som osjälvisk försökte hitta en passning istället för att ta skottet. Ja, det här är ju en öppning från hemmalaget som verkligen har fått axlarna att gå ner lite grann, inte minst på läktarplats för alla hemmafansen. En hel del tillresta djurgårdare har såklart en helt annan känsla. Jag var inne lite grann på nyckeln tidigare, just intensiteten och farten och ändring på det fysiska spelet för Djurgården då. Men de har haft fart på grejerna mot och då har inte Djurgården fått fart på det här fysiska spelet. Titta vad ni här har. Tänk om Krieger hade fått den pucken. Det är väl Berg där som får ner klubban och räddar det där i allra, allra sista stund. Det här har varit en replik som heter duga i så fall. Spelar mot Östlund. Östlund vinner den. Klockan för Rodelius. Lättremärke får bara styra ut den där. Bernhard. Kyl med pucken. Han tappar näsan på Klasen precis och så vidare så småningom hela vägen hit för Niederman. Jagas av Elliot, håller undan. Vela. Niederman och så finns det skottmöjlighet för den här gången. Kommer inte skottet fram till Myrenberg för det är Odelius som täcker undan Hellerans avslut. De vill inte få in den där passningen. Mitt i byte är de också dessutom hemmalaget. Passar på nu när de har press i anfallszon. Vi ser. Till Bernhard. Återigen med väldigt små marginaler de där passningarna. Ja, men det är vana att se när det gäller Nassim Krieger. Bernhard med den passningen. Till slut. Damen där pucken. Djurgården kan få ut den och få till byte och dessutom Linus Klasen här. Och vi har den där förmågan att frysa ner situationerna, hålla pucken. Hammarlund väntar in 4 medspelare som kom från båten. Hammarlund med den passningen och var det pucken och den rensas undan av Bernhard. Det var nära där du. Riktigt nära. Södergran, senaste målskytten. Han är dock väldigt ensam. Sida i första vågen. Brodin kommer dit också. Det där lyckas Riley Woods på något sätt kluras utifrån. Ja,
Ja, kan också inte få den mer på djupet utan blir avväpnad av det offensiva blå. Långt efter signal. Den ser domare Wessner och det är en tvåa på Danielsson. Ja, han är på signal i första läget. Djurgården spelar 74, 2 minuter slashing. 2 minuter slashing. Vi ser situationen här, där lägger han ner. Ingman står upp och då är han på en i verbalt där tror jag. Och sen möts de igen efter att det är blåst. Och det är då som den situationen sker. Ja, det är faktiskt Pettersson tror jag han står in. Det var Ingman, men det var Pettersson. Och innan dess den här situationen för Djurgården. Ja, stolpe i stolpen från Berglund som sen inte får slag på den pucken istället Bernat undan. Ja, den räddade Engel. Återigen inne på de här små marginalerna som jag pratade om tidigare. Modo då med sitt andra powerplay-matchen. Det ringde till senast på det Södergran som gjorde målet. Han finns framför mål i detta nu när Halloran har pucken här. Ja, vågad passning. Weidemo läser av det. Ingman. Ågård. Halloran missar den pucken. Weidemo kan rensa igen. Intressant om man börjar med den här enheten. Det är det egentligen inte. De gjorde mål senaste matchen. De gjorde det förra målet. Annars är det ju Dickinson och Boström där som ofta har fått den mesta speltiden i powerplay under säsongen. Jag får ändra då och sätta upp det här som första formation istället. Ågård. Han har vaket gjort. Ett avslut som inte alls är ofarligt. Han får ut en tåspets på den där Myrenberg. Bernhardt håller kvar. Niederbach. Framför nu Dickinson som har kommit in och här har vi Bernhardt. Den passningen var för svag ifrån Halloran för ett direkt skott. Halloran, nu kommer det väl från Bernhardt och han har ingen aning om att pucken är någonstans och öppet mål för en stund också. Och så är det en modoutvisning. Ja, Dickinson som kommer åka på den. Det är klubban som kommer upp i ansiktet på Hammarlund. Modos första utvisning i matchen. Du såg när man drog ner på tempot här. Alltså Halloran står och håller i pucken alldeles för länge. Det är för svaga passningar. Och till slut då när Dickinson ska vinna en puck så... Och han ska lyfta klubban faktiskt. Och missa där. Ja, 23, 2 minuter, high stake. Hör klubban, mycket riktigt. En tvåa på Dickinson. Då jämnar vi ut antalet spelare på isen till 4 i vardera. Så kommer det vara någon... Närmsta 44 sekunderna, sen har Djurgården powerplay-spel. Den här killen är väl den största överraskningen i Djurgården den här säsongen. Han gör det helt strålande på den här nivån som ingen hade trott. Hammarlund har klivit in som en riktig, riktig joker i det här slutspelet. Och tillsammans med Kevin Karlsson har han faktiskt mest is och backarna i Djurgården senaste matchen. Djurgården satsar på Elliot och Schilling. Tillsammans med Weidemo och Ögren. Ja, man sätter nog in den här ordinarie uppställningen. Den här då Daniel som kommer från båset sen när man blir fem. Och naturligtvis Klasen. För Modos del så är det Adam Pettersson som ska ta tekningen. Först har det hänt någonting. Med sargen ner bakom Myrenbergs mål. Nej, det är nog snarare så att det har kommit in någonting på isen som man ska skrapa undan. Men Modo som sagt med Adam Pettersson, Oskar Pettersson och Bernhardt Näsén på backposition. Målen, Oskar Pettersson gjorde det första och det andra kom ifrån Södergran i powerplay-spel. Ja, Ingman fastning där som var hårfin, men sen går det ju riktigt, riktigt bra efter det. Skrapat bort det mesta. Och kan återuppta spelet igen. Weidemo som sagt i tekning då mot Adam Pettersson. Varning för Pettersson. Den här
pucken så småningom letar sig ner i isen. Bernhardt. Så det är ganska bra på egen hand. Det är väl många vita tröjor till slut. Ja, farten minskades ner. Han hade inga alternativ kvar till slut. En Ögren. 20 sekunder kvar i spel 4 mot 4. Sen alltså powerplay spelat vänta för Djurgården. Här Ögren tappar balansen. Det lyckas på något sätt ändå behålla den där pucken. I kamp med Bernhardt. Weidemo kommer ut, hjälper till också. Men det är Arna Pettersson som kan rönta ut. Elliot tittar upp på storbildsskärmen, konstaterar just precis det. Tar hem den där pucken för att då Djurgården ska kunna komma samlat nu i powerplay. Ja, då är man inne då samtliga som tillhör den här första uppställningen som har varit så framgångsrik för Djurgården i den här finalspel. Krygen. Den visserligen också om det här ute i mittzon. Det tar på skattet på en moderspelare där på den mittzon. Klasen. Danielsson väntar inte speciellt länge men skjuter väl på skridskorna på lagkamrat Brodin. Läcker märke här. Krüger. Läcker märke. Danielsson. Får tillbaka den för ett skott på en fladdrig puck. Läcker märke. Till Brodin. Danielsson kan hålla kvar. Läcker märker med den där möjligheten. Det blir till Danielsson istället som fortsätter att skicka den pucken mot mål. Returen den här gången mot Arsenin. Orban har sekunder kvar. Nickelsson står redan upp. Redo att hoppa in och kommer göra det precis där när Berglund passerar ut i sitt båset. Fulltaligt för hemmalaget igen. Då får Victor Nilsson försöka slita sig till kamp med August Berg. Nilsson först på den, men Hammarlund stängde ner sargen första gången. Andra gången gick det inte riktigt lika bra, då letar sig pucken hela vägen upp här för Niederbach. På linjen. Det är bara en decimeter han har till godo. Ser ni igen Bernhardt. Oskar Pettersson, Gini för Karlsson. Får de en sån där lite längre anfall igen Modo, passar då på att byta in. Pigga, fräscha ben. Lite emot att spela när man var som bäst alltså. Rörligt anfallsspel där alla deltar. Det kommer lite till avslut dock. Det är starkt resultatspel i mitten från Djurgården. Sebastian Olsson. Vi hade poäng i de fem första matcherna i den här matchserien. Men nollad senast. Den passningen är galen. Dickinson genomskådade. Elliotson. Försson kastar iväg den pucken till helt fel adress. Och Lyrenberg till slut att blockera. Eller så leder dock ut ett fälsen i nästa minut. Kan man nästan begära va? Ja, ställer man till det då får man reda ut då. Ja, det är när man gör det också. Ja, det är klart att den är hemmapubliken mår ganska bra. Efter att ha spelat 19 minuter den här första perioden. Nilsson ställs mot George Dickinson. Killing. Inte riktigt vän med pucken väl igen Ögren. Niklas Danielsson då här. Ögren igen. Bättre nu när man kan fösa ut den här pucken. Och där kommer en avblåsning och anledningen är att någonting har hänt med klockan på mediekuben. Här kommer domaren att åka ut och kika på vad klockan egentligen ska stå på. Någonting gjorde att den helt enkelt inte gick igång. Klockan har stått till. Vi ska kolla klockan.
Antingen var det någon som glömde trycka på den eller också är det något klapp någonstans. Då var det Folkstrand och åker ut för att ringa till situationsrummet då och se vad klockan ska stå på. 57,9 sekunder var det när man släppte pucken, men sen gick det ju en hel del speltid. Och just nu står den på 51,8, men det har gått mer än så. Ja, det ska nog vara ganska enkelt att reda ut det där. Men jag har fördel till Modo naturligtvis. Första perioden har fått med sig två mål också. Jag har sett svängningar i den här serien tidigare, så att vi ska absolut inte dra några slutsatser, utan nu går på chansen här att snacka ihop sig och få fart på grejerna, samtidigt som Modo alltså kan inte spela på en ledning i två perioder, utan måste fortsätta spela på det som har gett framgång här i den första. Om man korrigerar klockan, den står nu på 36,8. Ja, det känns mer riktigt faktiskt. Rätt och riktigt. Lite drygt halvminuten alltså kvar på den här första perioden. Särskilt det är vårt folk där, bland annat Carl Lindbom, som inte kan stå i mål som han så gärna hade velat göra. Han. Olsson går om kull. Ingman igen, sätts under press. Vaktan offside, va? Vaktan offside, ja, det blir till och med en offside av det där. Med 17 sekunder kvar. Linus Klasen, som sagt, var ju verkligen arkitekten bakom den comebacken som Djurgården gjorde i den senaste matchen. Med sitt 2-2-mål tog matchen till förlängning. Han har varit hur bra som helst i slutspelet. Även den här matchen man förlorade med 7-6 gjorde han 3 mål i sista perioden och höll själv på att få till en förlängning redan då. Lekrimäki. Klasen. Han hinner med sista anfall. Östlund, bara sekunder kvar. Måste komma något skott, men det där förhindras effektivt av Ingman. Och då går signalen för den första perioden. Det är en 2-0-ledning för hemmalaget. Ja, man har haft fart på grejerna, haft bra pucktempo. Man har gjort mål 5-5, man har gjort mål i powerplay. Så att det är nog ganska nöjd, Kalin, skulle jag tro. Medan Garpenborg kommer att prata om grejer som måste bli bättre. I pausen på TV12 om en liten stund så kommer KG Stoppe, sportchef i Djurgården, att gästa oss. Vi får 2-0. Det står 1-0 i matcher, och den andra semifinalen kommer på tisdag 18.50 på Sportkanalen och Simon mellan Skuru och Sävehof. Sävehof vann den första. Då gjorde det med en bollsmarginal, ett målsmarginal, och semifinal 2 på tisdag. Nu har ni Oskar Pettersson med oss här efter den första perioden. Ja, Oskar, en första period som var väl exakt det jag hade drömt om. Ja, precis. Nu är det bara att fortsätta. Och just det då, hur gör man det? För det är ju lätt att när man har en ledning, det blir mentalt någonting. Ja, men nollställa. Tänk att det är 0-0, det tror jag är jätteviktigt. Att inte bli bekväm och göra det för svårt. Hålla det enkelt och komma med fart och komma vi ha det här. Vad säger du om målet? Det är ju bra urspel. Det börjar redan i egen zon. Bra Sebbe och Erik och sen en bra passning. Och sen kollar du på Sebbes hopp fram på mål. Han skymmer bra där. Vad hann du känna när du såg att pucken gick i mål? Ja, otroligt skönt. Det var ju alla som är på isen vill göra mål, och det är roligt att man får göra det. Vad har ni sagt då i omklädningsrummet då för att hålla det här, att bibehålla trots att ni leder med 2-0? Ja, med korta byten så då orkar hålla uppe farten. Håller vi uppe farten så kommer vi åka runt Djurgården. Tack, Oskar. Tack. Oskar Pettersson, 23-åringen som alltså är född här i Örnsköldsvik, öppnade målskyttet i den här matchen efter 5 minuter och 47 sekunder. Men tittar man, Harald, på de här lagen från årsskiftet och framåt, så är de inför den här matchen helt lika. 22 matcher vardera i grundserien från årsskiftet alltså framåt. 38 poäng båda lagen. Och i slutspelet 16 matcher, 11 vinster. Ja, men över den här finalserien visat också att det är två ytterst jämna lag. Modo grundlade seriesegern före jul när man ett tag var 16, 17, 18 poäng ledning. Men efter jul så har det ju hackat lite grann. Djurgården har jobbat upp hela sin formkurva under serien, haft mycket skador av folk på junior-VM och gjort det jättebra fram till nu, men då fått baklag med Lindbom naturligtvis, och Kryger är ju inte 100%, det ser alla. Senaste Djurgården var på besök i onsdags. Den första matchbollen för Modos del gjorde man 2 mål i den andra perioden och 2 ytterligare i den tredje. Det är den känslan som bortalaget får ha med sig nu. Vi drar igång period nummer 2. Kryger får den
helt stryk i kampen med Södergran. Håller i klubban lite grann för Södergran där, samtidigt som Kevin Karlsson försöker hålla kvar pucken i anfallszon. Ja, var sen offside där, men där borta nu. Då kan Krieg gå på igen, ja. Den pucken studsar galet för Myrenberg. Ja, då får se den studsa utanför, men det var en knepig studs. Han kommer mer nu från Halloran, men sen tar dit. Oj, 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 vilken passning. Det här var inte snäll. Sätter Ögren fart, tar med sig spelare framför mål också. Det är väl Läckremäke. Och inte fick den pucken. Östlund istället. Första läget till Halloran som leder upp det själv. Klasen. Klasen håller i, väntar in. Oj. Skottet då från Danielsson. Killing kan fånga upp. Östlund, Danielsson. Här borta står Klasen. Läckremäke ner bakom mål. Framförallt Biederback lyckas med det också. Killing kastar mot mål och där framför står Östlund. Det var pucken ute där, men det ser lite stressat i moden när man inte ens får ut pucken utan missar ett sånt. Oj, så kommer friläge istället, men då är det en offside. Då är det en offside på Ågård. Men vaket och hitta Ågård som kom direkt ifrån båset där. Lång, lång passning hela vägen hemma från egen zon. Djurgården hade en avvaktande offside så de kunde inte kliva på där utan var tvungna att ta sig ut i mittzon. Då kommer den där långa passningen upp mot Ågård. Som... Svält in nu för Djurgården och tar ett byte. Inledde den här matchen som 13 forward. Får dock inte fast den här pucken i alla fall zon. Riley Woods kan vända. Till slut när den landar för Elliot. Det lär sig ingen aning om pucken är. Elias. Olin kommer ut emellan. Dicken som försöker stoppa den här pucken också. Elliot kan inte hålla kvar den i zon. Nu får börja om. Och vill ju såklart snabbt ta sig upp i offensivt läge så att Modo kan komma upp och byta. Nej, men fick start i andra här av Djurgården. Oj, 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 nära. Sex man istället. Hammarlund kunde inte ta den pucken för då hade det blivit just precis sex man på isen. Berglund där som lägger ner djupt. Läskigt att komma ut och försöka skicka undan men då kan Hammarlund få stopp. Berglund. Forsberg finns här borta. Upp för Kevin Karlsson. Och Hammarlund då. Utan att täcka det från Sebastian Olsson vars klubba går sönder så han släpper den. En Modospelare utan klubba. Mm, kan han åka hämta en ny. Alternativt byta, vilket han gör. Berglund. Forsberg. Driver han hårt på målet för Forsberg. Öppnar upp en grann för Kevin Karlsson. Men en fin brytning också. Modo kan hitta spelvändning. Södergran. En väldigt fin pendel. Från Killing som ser till att komma på rätt sida. Ja, han hade en spelare med sig där Södergran. Kunde inte passa då. Vi ser. Malmberg. Värnet inflygandes. Missar dock pucken. Vilket öppnar upp en aning för Djurgården. Där blir en Killing. Söker på bakre stolpen. Det är min träff också från Victor Nilsson. Ja, kom jättebra där. Danielsson. Messi Kryger uppe på blå linjen. Ligger ju en klubba där nere. En flupen sådan, vilket ställer till lite grann. Kryger. Det är klubben lite varstans. Sen kommer Danielsson avslutet. Det är frisink för Gudlevskis. Båda djurgårdarna på varsin sida om målvakten som såg det skottet. En rejäl tempohöjning från Djurgården här.
saknar adress. Hela. Där att han får fram den pucken för Halloran. Han får en ny möjlighet ändå, Halloran. Men då står Myrenberg i vägen. Han glömt chans som dyker upp. Men Myrenberg var vaken i kassen och den sitter ju rätt i magen. Jag tror inte Halloran hade väldigt mycket koll var han skulle skjuta. Så just bara skjuta. Det gäller bara att få tag i den där pucken och få till skottet. Jag ser Södergran då i kamp med Schilling. Vi har en helt fri Modospelare inne framför kassen. Men han har inte en chans att hitta honom även om han vet om det. I och med att kampen var så hård. Och så när Schilling försöker att spela fram Victor Nilsson där. Bra backcheck av Modospelare. Han försöker sig på att hitta de där passningarna på bort i stolpen ett par gånger nu, Schilling. En gång i första perioden också. Men ändå ingen lycka. Svensson som får fortsatt speltid. Spelade ingenting i den första perioden. Jag bara tänkte att dumpa ner den där pucken från början, men så såg han att han fick lite tid. Hela igen, han med sig Halloran allra närmast. Söker in mot Midibar som har tagit lite fin sväng om och hittat en yta. Ja, han har fått tag i den pucken så det har varit ett riktigt, riktigt bra läge. Molin kan hålla kvar. Innan Beidemo så småningom går undan den där pucken som väl går hela vägen till en icing när Ingman är först fram. Redan har börjat röra om lite grann i kedjan i Djurgården eller att det var en tillfällighet att det var så mycket olika spelare inne. Vi ser Weidemo inne, vi hade Brodin inne och vi har Rensvall. Rensvall som tar tekningen mot Josh Dickinson. Där Ågård när han kom in. Det ser en väldigt mycket trafik in på mål. Bernhard får den här skottmöjligheten. Ja, det här ska ju vara en leading line. Titta på Ågård nu. Hur han, titta, klubban så vinklar över pucken över Elliot. Vilket gör att de får ha kvar pucken på djupet och så leder fram till den här chansen. Det är en liten, liten detalj som leder fram till att den här heta situationen uppstår. Skickligt gjort Ågård där. Efter en stark start av Djurgården här i den andra perioden så har Modo hittat lite vind nu. Ågård. Där var det trångt på Woods och hittade något skott. Med sen. Dickinson har med sig Ågård in framför mål. Vem är det som gör mål? Vi ser Woods bli lite stillastående där. Dickinson gör det jättebra. Slänger in lite på chans där. Tror det tar på Victor Nilsson skridsko ut på klubbbladet och på den här glade dansken. Stark inbrytning. Nej, den tar på Myrenberg. Ja. Myrenberg. Målvakten Myrenberg tar första pucken från Dickinson. Det blir ju istället en utmärkt passning. Ja, det är inte logiskt direkt med tanke på Djurgårdens fina start här i andra perioden. Så det är faktiskt de som har skapat mest och flest chanser. Men fick man upp på lite längre anfall och så är det 3-målsskillnad. Oj, det var Ågårds fjärde mål i den här finalserien. Han har totalt 8:e i slutspelet. Här hade man ytterligare en jättechans då. Vi ser målet en gång till. Vilket som kommer in. Ågård tar in den returen som då dyker ut upp i mitten från Myrenberg. Som sagt, den här matchserien har
och svängt fram och tillbaka. Nu måste Djurgården hitta den där comeback-känslan som man har haft de senaste matcherna. Ja, man vände. Man låg under med 4-1. Det ser jag först. 4-1 och man låg under med 7-4. Men vad som hände där, Oskar Pettersson tog skottet. Han fick en smäll där, för han åker en grina illa och tog byte direkt. Där kommer Jirik och Karlsson. Hamberg. Östlund. Stilling. Vinkas vända om. Nu kommer de inte via Killing ut i zon. Ja, en smart väg, för det var ingen röd spelare. Södergran. Anna Pettersson skyddar pucken på ett väldigt fint sätt. Ingman kan dessutom hålla kvar. Folin. Södergran, Folin. Lite samarbete de två emellan innan djurgårdare kommer i vägen med klubbor. Berglund. Killing får ta hem mitt i ett djurgårdsbyte. Mode passar på att byta och spela dem också. Vad smart är att de byter en och en, vilket gör att man inte kan vända spelet direkt i Djurgården. Så var de flesta som var kvar och väntade att det övriga hade kommit in innan han också bytte. Halloran har med sig Marcus Vel. Försökte hitta fram den passningen också, men den bröts av Odelius. Rodin. Elliot kan fylla på och hålla kvar den där pucken. Det är väldigt många klubbor i vägen. Han ska försöka trockla sig fram. Försöker man ligga på sig där fysiskt i Djurgården. Jag tror jag är helt rätt för att få till lite längre anfall här. Lideback. Vela driver mot mål. Om det skulle komma någon retur där. Men det gör det inte. Han vinklar upp den där pucken. Myrenberg i skyddsnätet istället. Tillfället, de här supportrarna. De anar morgonluft. Ja. Efter 7 år och 29 dagar sedan den där 1 april 2016. Vi har drygt halva matchen kvar att spela, så att mycket, mycket tid kvar att göra mål på för Djurgården. Viktigt för Modo att fortsätta med den här intensiteten och pucktempot som man har gjort på ett föredömligt sätt så här långt. Karlsson är högre igen. Försöker sätta lite fart på den där pucken mot Kryger. Passningen från Hammarlund. Det är helt enkelt att hantera. Ingen icing dock. Nu är det direkt spelat av Bernhard. Så hittar han de långa uppspelarna. Ljungtid är på med mycket folk. Passningen i sidan. Han får inte riktigt ordning på den där Dickinson för ett direkt skott. Han får den framme på skridskor, vilket han gör skickligt. Men då får han den för långt ifrån så att pucken går över. Och då har han Myrenberg över. Oskar Pettersson på isen igen för Modo. Fick en smäll tidigare, som sagt, hinner lite illa då, men ser inte ut att få några större bekymmer då. Här kommer han dessutom, Oskar Pettersson. Han är Sebastian Olsson och i tredje våg här också Emil Wahlberg. Hammarlund. Modo stressar väldigt. Han hittar Djurgården. Dickinson på passningen av Ågård här. Börjar med en lång, lång passning från Woods. Går han in i banan här. Ska skjuta Karp? Nej. Fintar det och så passar över. Han får den på skridskon, men ändå skickligt och drar fram den till klubblat direkt för ett avslut. Det gör ju att det är någon hundradel extra där. Ja. Man kommer till det avslutet och då hinner Myrenberg över. Vad är det? Killing. Täckande. Södergran. Han får en ny chans här, Killing. Östlund. Rasen. Hålla kvar den där. Alldeles precis balanserades på blå linjen innan den så småningom letar sig ut ur zonen. Och då kommer Modo igen med bra fart. Det är Manberg. Söker passning för Södergran. Höll faktiskt på att studsa in på Djurgårds skridsko istället. Nu är det kvar betet lite där som tur var. Danielsson. Klasen.
precis rätt läge när han ska kliva fram. Och då går han omkull istället till den här kampen med Hallerand. Tittar långt, långt efter domaren samtidigt som Niederbach får den här möjligheten. Men Nyrenberg kan hantera den. Ja, det är 3 mål upp för Modo. Ågården senaste målskytten i matchen fram till 3-0 för Modo mot Djurgården. I vad som är den helt avgörande 7:e finalmatchen om en plats i nästa säsongs SHL. Ja, och halva matchen lite drygt spelad. Det återstår mycket intressanta saker vi har att se fram emot. Med scen. Niederbach. Skottaren studsar till lite grann precis när pucken han ska klippa av den. Skickligt av Niederbach. En snabb helanvändning går framåt. Poäng och 3 raka matcher inför den här Niederbach. Som får lite bekymmer med Rensfeldt och lämnar den över till Riley Woods istället. Även han får bekymmer med Rensfeldt. Men kan ändå behålla pucken inom laget. Ni ser. Woods. Där från Neonelius har hittat den här passningen. För Mikkel Ågård, den är sen. Woods igen. Bernhard. Nej, man kan inte få pucken ur zon nu. Får man dock lite lugn och ro i Djurgården. Det är mitt efterbyte för hemmalaget. Neonelius. Det blir en touch på den där uppe bland publiken med den pucken. Marcus Kryger, lagkaptenen. Ja, det är mannen som ska leda Djurgården nu. Han har ju inte en kropp som är 100%, men han är otroligt viktig ändå att hans närvaro bara är där. Och de här två killarna, Nilsson och Ögren bredvid han, de växer av att ha honom med sig på isen. Så här långt spelat 8-20 i den här matchen. Det var Klasen, Lekkerimäki och Ögren som har spelat mer av forwards i Djurgården. Smart att lägga den på mål. Då undviker han en icing. Det var Wahlberg. Det är en Pesari stöd som gör att Olsson kan hålla kvar den där pucken på Modo i första läget. Kevin Karlsson nu. Då med den där långa passningen. Upp mot Kryger. I sin tur hittar vidare mot Ögren. Sen föran. Ordentlig tackling. Kryger kommer dock snabbt på benen igen och byter. Så har den där pucken upp och vänder i skyddsnätet. Kryger, som sagt, efter att ha levererat passningen så skickades han upp i kortplanket med rejäl fart. Jag har noterat att hade Kryger varit frisk i benen där så har han plockat in den där pucken direkt och kunnat driva kasten istället. Men han var snabbt på benen där så det var ingen fara med han. Det var med sin klubba. Den åker domaren ner och hämtar nu. Ligger kvar i Modo-zonen. Pettersson är mot Moa Östlund. Det är Pettersson som hanterar den tekningssituationen allra bäst. Och sen tag i den passningen som han hade önskat. Schilling går på början om. Så är det Grahn. En bra väg ut här. Hamberg, det kastas diagonala puckar fram och tillbaka. De saxar sig hela vägen ner i Djurgårdszonen innan de tar byte. Hemmalaget. Vi ser också att Modo är väldigt mån om att ta korta byten hela tiden. Karren. Kappar undan den pucken och Delius då kan lyfta vikten bara. Niederbach. Förlorar den duellen, Nodelius. Det är ändå kvar smånet från Djurgården om man ska få den där pucken ur zon. Vela.
fanns ingen målspelare på kassen, kunde inte lägga in den. Lite tilltraskad situation som slutar med att Emil Berglund slår åt sig pucken. Lickandes. Vilken som trodde sig ha den och skulle driva in på målarna han tänkte. Lickandes nu istället. Får pucken ur zon. För Ågård. Får Veidemo och Karlsson på sig. Ja, det var jag. Man byter ner så mycket. Hammarlund med den fina passningen. Den är öppnande för Brodin. Den är långt på Lätskes i vägen. Jättefint spelat. Hammarlund där. Så är det lite trubbel. Lite Lätskes där. Brodin med liggandes på Augustberg som ligger kvar. Brodin har rest åt därifrån och kommer en signal också från domaren. Jag tror ingen har hört det riktigt än bara. Men Wessler försöker göra tecken att det är avblåst. En närkamp där mellan Brodin och Berg. Och så är Ögren fram och snackar lite grann med Berg också. Noterbart är att det var Berg som satte tacklingen på kriget tidigare. Ja, han är uppe på benen nu. Brodin kommer in nåkandes mot Berg. Och sen blir de liggande där en stund på varandra innan Brodin lämnar den situationen. Ja, det är inte den lättaste spelaren i Djurgården för över så det är med klubban framför sig. Där får han en del glåpor. Det är faktiskt Falk som är ute på isen för första gången och tjafsar lite grann. Han har inte spelat någonting så här långt, men den här typen av närkamper, det ska vi inte vara förvånade över att de hände. Det är finalspel, det gäller otroligt mycket. Då är det de här kamperna som ja, men det är match 7 också. De har löpt på varandra länge här nu. Det... Jag menar, är det någon som är en järnkanin som man pratar om i Oslo så är det väl Brodin. Det är fortfarande tjafs ut på isen. Samtidigt som domarna, de två huvuddomarna har en konferens här, Wesser och Folkstrand, medan linjemännen då har fullt upp att hålla isär Djurgårdsspelare och Modospelare. Här är Danielsson och Oskar Petersson som har en hel del att snacka om. Det är situationen igen här. Jag menar, Gudlevskis har ju allt på i världen att hålla sig undan. Och det börjar med Hammarlund som skjuter där och sen så ser vi återigen den situationen från en annan vinkel då. Våra huvuddomarna framme nu och pratar med respektive bås. Efter att de hade en liten egen power och snackade ihop sig om vad den där situationen eventuellt skulle mynna ut i. Men det verkar inte bli någonting annat än en gammal hederlig tepning. Nu ser vi att han är en liten fläck i pannan över. Dessutom som har fångat domarnas uppmärksamhet. Man håller på att försöka laga där. Lite vatten in på isen. Det är ut något hack i isen, men det verkar ha blivit ordning på det där nu. Ja, de håller på fortfarande Danielsson och Oskar Pettersson och tjafsar. Intressant att följa det där när... Det blev Gini för Karlsson, Oskar Petterssons lagkamrat då, emellan och tog tag i Oskar Pettersson och sa du nu... Nu får vi släppa pucken. Lägger sig aldrig på isen utan den står upp hela tiden. Han försöker lägga ner den och då blir det inte den precisionen som han vill ha där. Det hade han nog gärna vill ha haft en puck liggande på platan så att säga. Och
68. Johan Södergran med sitt andra mål i matchen fram till 4-0. Det börjar med att Odelius här missar pucken. Ja, sen funderar han på om han ska passa. Då lägger han in en bäcken och överraskar Myrberg som naturligtvis är beredd på ett pass inåt. Men, och nu blir det faktiskt målvaktsbyte för Djurgården. Galaida håller på att sätta på sig sina utrustning och Myrberg kommer att få lämna. Södergran, tänk, han hade skridskåkning allting i serien, men gjorde ju inga poäng kvar. Frustrerande. Sen har du släppt här i slutspelet. Då har han fått med sig poängutdelningen också. Självförtroendet har vuxit riktigt, riktigt rejält. Och det har gett den pushen som bland annat innebär det två mål här ikväll. Och de två målen gör att han nu, Södergran, har gjort lika många mål i slutspelet som han gjorde under hela grundserien. Ja, det ser jag. Det ser jag. Det är klart. Han har fått på sig prylarna. Och här har vi Myrenberg som får kliva av. Ja, men det är ganska givet att Garfelöv och gänget i båset är och titta på någonting. Det här är ju ett budskap till hela laget att nu är det hårda papper framöver. Just det bytet har ju gjorts en gång tidigare från Djurgårdens sida. I hemmamatchen som man förlorade med 7-6. Även då byttes Myrenberg ut. Galaida in. Testas nu direkt. Labela driver mot mål och får väl pucken också. En liten touch på den. Men utanför. Hoppar ut den pucken. Måste ut och byta. Ut ur zon. Oj, oj, oj. Alexander Fall kommit in och fått speltid också. Nummer 41 på ryggen, backen i Djurgården står framför mål nu. För att försvara när den där pucken träffar i ramen. Höger igen. Olsson. Här gör han ju läcket via Mögren upp för Danielsson. Skottet kommer här från Killing. Det blir en tur på den där också, men det är Moderklubbor som är först. Spelar fortfarande med stort skärmförtroende bärna när han lägger den pucken värst in i banan. Klasen. Östlund. Cirklar sig fram. Klasen och Killing. Danielsson, Klasen har inte mycket till vinkel. Nej, men han skjuter, helt rätt. Mäkrimäki. Klasen igen. Danielsson håller in med skottet. Söker återigen då för Klasen som inte får igenom den pucken. Det är skottäckning för Gini för Karlsson. Rötta moduspelare. Östlund. Klasen igen. Djurgården passar på att byta när man har nära till båset här i anfallszon. Elliot. Klasen och Delius. Han kan kliva på. Har några meter där Delius sätter den istället för Elliot som skjuter på Sebastian Olssons klubba som flyger all världens väg. Han har hittat den igen. Olsson kommer upp i skottlinjen för Elliot. Klasen. Kommit in som sagt. Djurgården passar på att byta in färska pigga ben. Medan Modo nu börjar bli ganska stumma. Emil Berglund. Norman. Framför mål Bromgren och Bernhardt lite grann i privat uppgörelse. Men det har lugnat ner sig nu. Berglund. Svår passning. Finns det omställningsmöjlighet? Men det är frågan hur mycket kräm det är kvar i benen att gå på den omställningen. Bernhardt lagar från Norman, löser det då via Adam Pettersson.
chans att byta det till den spelaren, men det var en lång, lång Djurgårdspress där. Den här pucken kommer att gå till en icing. Ygur försökte komma fram men nådde inte riktigt. Linus Klasen med chanser för Djurgården. Det här skottet hittar mycket till vinkel, men det finns några nätmasker där. Ja, han har gjort en hel del mål just ifrån den vinkeln. Eller ja, möjligtvis lite högre upp då, men det var inte långt borta. Tar ut sidan av målburen. Arvita Berg skjuter rätt på Djurgårdsspelare där. Klubba, är det våld där? Den går ner på knä och täcker undan då istället Wahlberg första gången. Och så får han förlita sig på lagkamraterna för att pucken, men det får de inte. Läckremäki ner mot Klasen. Bara 10 sekunder kvar nu på perioden. Marcus Vela som är utan klubban gav bort den till Wahlberg som finns där nere i klungan. Försöker frysa ner den här situationen och få tiden att gå. Och framförallt signalen att ljuda för period nummer 2. Det är 4-0 Modo. Ja, en period där Djurgården börjar klart bäst och hade målchans på målchans. Och så är plötsligt går Modo och gör för 3-an. Sen är det jämnare resten av perioden. Men helt klart ett effektivare Modo så här långt in i matchen, och det är klart 4 mål, det är en rätt brant uppförsbacke. Ja, det är en brutal uppförsbacke inför den tredje perioden för Djurgården, medan Modo såklart har en väldigt, väldigt bra känsla efter 2 spelade perioder. Och vi ska höra med Daniel Brodin efter period nummer 2. Ja, Daniel, ni är i brygga, men vad säger de om matchen så här långt? Här står 4-0 till dem. Vi ska gå in där och vända på det här. Vi har gjort förut och ja, vi har gjort förut. Känns som att det kommer ut bra i andra perioden, men vad hände sen? Jag vet inte, de kom med bra fart nerifrån och skapade chanser på så vis. Tycker vi blir lite mer stillastående och flippande. Måste vända till tredje här. Du har ett bra läge, du blir fri med Gudlevski, så vad han du tänker? Ja, jag har fått riktigt ordning på den, sen försöker jag skjuta över benskydden, men får inte upp den, så den ska sitta. Men du är inne på det, modet är inne, det finns kvar. Vad sa du? Modet finns kvar. Ja, självklart. Tack Daniel. Vi kollar med Mikael Ågård också i Modo som gör 3-0-pucken. Ja, Mikael, 4-0, vad säger du om läget? Nej, jag tycker vi kämpar på bra. Jag tycker enda skillnaden är ikväll får vi utdelning när vi inte fått de andra matcherna, så grymt kul att se. Vad säger du om ditt mål? Nej, jag tycker det är bra anfallsspel. Vi har pratat mycket om att få ner pucken bakom mål och sen försöker vi med de här instick och grymde Josh att få in den och skönna sedan gå in. Ni hade 2-0 efter första. Vad sa ni till varandra för att inte bli passiva? Ni har haft ledningen några gånger när de har fått komma och få de här långa anfallen. Jo, men bara fortsätta köra. Nollställare ser som att det är 0-0 på tavlan. Ska jag ut och göra exakt samma här nu. In och ladda om och sen kör vi hem den tredje. Vågar ni fortsätta med det höga spelet? Ligga på deras backar trots läget? Ja, absolut. Det är våra spelstil. Jag tycker det är roligt att vara anfallszon och det ska vi fortsätta med. Det är jättegod utdelning och extremt kul. Vad säger du om pulsen här inne? Nej, det är ju det är de här matcherna man drömmer om att få spela. Så fantastiskt kul med inramning och du ser ju bara det är Sveriges bästa fans här. Stort tack, Mikael. Tack. Ja, Mikael Ågård där efter 2 spelade perioder och Fredrik, 4-0 Modo. Modo är steget före, men det finns en pondus, ett självförtroende i Modospel just nu. Man hämtar fart från den egna zonen. Man får de här långa sekvenserna i offensiv zon som ställer Djurgårdens försvar. Ett Djurgården som visserligen har några situationer i början av perioden. Men det är en nivå upp till det Modo gör just nu. Och man har satt sig i en väldigt tuff situation inför period 3. Djurgården då menar du? Djurgården såklart. Ja, alltså nu då? Måste man liksom gå ut och vara desperat direkt första minuterna här i tredje? Vad tänker du? Ja, utan att på något sätt tappa konceptet. Man måste försöka dra isär Modo. Man måste flytta ner spelet. Man måste vara där nere och stöka till det kort och gott för Modo. Vi har sett det hända förr, även om det just nu känns väldigt solid. Det är det där med tanke på att Kryger inte är 100 i kroppen.
Linus Klasen som i den här matchserien har gjort 4 mål. Och med det är Djurgårdens vassaste målskytt just mot Modo här i finalen. Där går signalen för de 18 minuterna som vi har spenderat på paus. Nu är det dags igen. Period nummer 3. Fortsatt nog, de kan åka ur situationerna och det är nog viktigt att de får det här. Niederback. En slumpartad situation och så kommer Bernhardt. Galaida kommer upp med den räddningen och får vara med här igen på styrningen från Vela innan Linus Klasen tar hand om pucken. Han var i fart för den passningen så att när Vela skulle styra då stannar mer eller mindre pucken. Karlsson. Nick Halloran som är en sån riktigt jobbig motståndare som bara ligger på. Irriterad. Lekkerbäck. Det är droppet som Dickinson kan spela undan. Klasen. Krimäki. Janen kommer ihåg här istället för ett avslut. Det ska vara någon bekymmer för Galaida. Danielsson kommer upp returen och så är målburen ur sitt läge. Ja, det är ju bara att köra på för Djurgården. Det finns ju ingen morgondag. Nej, men så är det. De måste chansa. De måste chansa hela tiden nu. Vi har i denna matchen så här långt sett 4 mål. Oskar Pettersson gjorde det första. Johan Södergran i powerplay. 2-0. Båda de målen i första perioden. Så har det Djurgårdschanser på det. Det är stolpskott. Men man hittar inte rätt. Det gör istället Ågård. Han sätter 3:an i andra perioden. Ytterligare chanser för Djurgården. Brodin, men han kan inte heller överlista Godlevskis. Och då blir det istället Södergran som sätter 4:an. Ja, effektivt mot oss här långt. Inte ge tillbaka nu Dickinson. Titta vad det står på tavlan och liksom svälja. En spel. Och fortsatt med speltid här nu i den tredje perioden också. Satt ju på bänken under hela första. Leijon. Elliot backar längst upp nu för Djurgården. Sätter press på Ingman. Men då får loss den här pucken och Molo får spela upp. Här har köpa rollen närmast går och är det en back som har chansen så går han. Eller på Killing den här gången som vill ha ett byte så det går ner med den pucken och Modo får lite lugn och ro. Uppsatt en puck som Södergran kan fånga upp. Två mål i matchen har han. Nu sätter han passning för Wahlberg och det där skottet hittar Galaida genom trafiken. Södergran har en stor afton alltså. Han lyckas med det mesta. Vinner 50-50 puckar. Här ser vi grejen när det är direkt där. Det är ju... Det är den tacklingen här från Danielsson som går upp på hakspetsen på Dickinson. Dickinson som dock ställde sig upp och tog sig av utan några hinder. Se, men spelen tar ju faktiskt ett mot taket.
Ja, det absolut. Ja, Berg Bernhardt. Den här pucken kommer att gå till en icing. Djurgården har att se fram emot en offensiv tekning. Går vi stoppen. Sportchefen i Djurgården. Som har satt ihop det här lagbygget. Tänkt för att ta sig tillbaka till SHL direkt. Förra gången Djurgården var nere så tog det två säsonger. Ja, det gjorde det. Men nu har man ju faktiskt chansen här idag. Även om det ser rätt tungt ut i tillfället. När man tittar på tavlan och står 0-4 då med Djurgården. Högren. Sådär att Kryger som kommer in och kan få en liten touch på den här pucken. Nilsson. Kryger fram och hugger igen. Högren kortar på mot Södergran. Den kommer ut med pucken. Tappar den dock i nästa sekvens. Nilsson. Ja, Nilsson balanserar den här precis på blå linjen. Skottet ser Godevskis. Kan undan den Gudlevski. Danielsson har krypit upp. Det innebär att det är ganska tomt hemåt. När Nick Halloran drar upp ett anfall. Det blir en väldigt knepig situation. Men Modospelare i mål. En Modospelare i mål. Ja, det var en droppig situation. Det hade ju inte blivit godkänt antar jag om Halloran hade lyckats pricka det där. Men det var lagkapten Wahlberg som kom glidandes hela vägen. Galajda var tvungen att hoppa. Ja, titta vilken droppig situation. Först ramlar Djurgårdsspelare, så ramlar Wahlberg. Så ramlar han över Odelius där och så ramlar han över Galajda. Ja, han är ju ganska kall där ändå. I fotboll kan man ju upphäva offside när man står där inne i målgården. Men det kanske är lite svårare här. Tekningen blir mittzonande där. Ja, tekant. Han ska ta upp. Som får Aron att lägga ner pucken i alla fall. Och så går Marcus Vela efter. Killing till Östlund. Tung tackling från Vela på Stefan Elliott. Där på benen igen. Här kommer Linus Klasen. Är väldigt kylig med sin puckhantering. Passningen sitter dessutom. Östlund, Lekkerimäki. Håls längst med Sarri. Utan det finns en oro och ängslan hela vägen. Det är vad coacherna här kan hitta på. Och fart på grejerna. Kärten nu. Och det regnar som där borta. Perioden att Modo bara lägger ut pucken i tveksamma situationer. Ja, kastar man iväg dem bara. Ja, det är en ful zon. Det är Odelius som skickar ner den. Det är Odelius som fick pucken på mål när Djurgården gjorde sitt senaste mål. Ögren hade ett fint läge där. Träffade dock inte mål. De puckarna måste gå innanför ramarna.
Lagerbäcki. Klasen bort mot Östlund. Ja, den går hela vägen upp för Elliot. Ingen Djurgårdare in framför mål, så det kommer inget skott. Här kommer han nu istället för Lekkerimäki, och returen undan av Marcus Vela. Alldeles precis framför Stefan Elliots klubba. Det ser man så att det är Östlund, Lekkerimäki och Klasen spelar nu. Man vill använda de spelarna som man ser är piggast. Rodin plockar undan spelaren men får med sig pucken. Spelaren i fråga med David Bernhardt. Här nere har vi inte sen. Djurgården kommer ut med puck. Hammarlund kastar ner mot mål bara. Vidimo gör samma sak. Försöker man få till styrning. Så var det spel med högklubba. Signalerar domaren. Från Brodins sida, och det blir en avlåsning innan att vara Djurgården som plockar upp den pucken sen. Lekkerimäki, en av de spelarna som får en hel del istid nu. Ja, han är pigg. Här ser du att han... Ja, det är en bra rättning alltså. Det är inte mycket att skjuta på, men det blir en retur. Och vem är framme där? Det är Elliot. Som backbjörn står nu framför där och nära att få in den där. Men Vela räddar Modo i det läget. Går utanför Norman. Där kommer Emil Berglund också. Stoppas i mitt mål. Utvisning. En modutvisning, och Djurgården ska till att spela powerplay. Och i elitidrott så finns det en hel del måsten, Harald. Är det inte ett måste med mål för Djurgården nu? Det känns som att du är inne på det här spåret, Tobias. Det är... situationen här. August Berg som får sätta sig. Ja, det är en trippling som heter duga. När Berglund ändrar åkriktning så hinner han inte med att gå på kropp. Det är ganska roligt att se så fort domaren nöjde han och blåste. Hoppar Klasen ut på isen. Det här ska jag vara med på. Det här ska jag ta hand om. Han är på isen nu tillsammans med Brodin som ska ta teckningen. Kryger, Lekkerimäki och Danielsson för Djurgården. Gini Sjökarlsson med teckningen för Modo. Sen Danielsson. Och det är, och så är det pick spelat ifrån Manberg som läste den och går upp och skickar väck upp. Ja, Dockman och byter. Det har bara gått 10-12 sekunder, men det är att byta vid rätt tillfälle när chansen finns. Ja, sen ut till Danielsson. Han tar måste Brodin och Kryger. Danielsson. Glasen. Vill över på sin sida. Lekkerimäki. Det finns gott om Djurgårdsklubbor in framför mål. Lekkerimäki över för Glasen. Lekkerimäki igen. Kliver på sitt. Hittar han igenom spelet bort mot Glasen. Kryger. Glasen. Danielsson. Lekkerimäki, men det kommer inga skott. Danielsson igen. Här kommer skottet, men utanför från Klasen. 45 sekunder kvar i det numerära överläget för Djurgården. Lekkerimäki. Klasen. Danielsson tar skottet. Podlevski spelar. För Danielsson skjuter på täckande och över. Det är Adam Pettersson som täcker det skottet och får applåder från hemma publiken. Ja, det märks att Modo har läst av hur man vill komma. Man har en gubbe som går ut på Klasen hela tiden. Och så här ser vi Marcus Kryger. Han har ont, den killen. Titta, han grinar illa. Men han ger allt för sitt Djurgården, och det ska han ha kred för. Vill Järpelöv att spela, då spelar jag.
Fortfarande tid kvar i Djurgårdens powerplay-spel. Weidemo ska ta en tekning för gästerna. 17 sekunder kvar, en man ner på isen. Domaren lackar ur på dem. Man ställer sig med armarna i kors och håller förmaningstal. Till slut kommer en puck, men då är det Manberg som vinner. Då ska Modo kunna rensa undan och få tiden att ticka på. Snart halvvägs igenom period nummer 3. Högren. Kommer till ett avslut. Det som blir farligt samtidigt som Modo nu är fulltaligt. Berg är tillbaka på isen igen. Oj, pucken tar på domaren och ställer till det. Jennifer Karlsson får ut den precis lagom till slut som inte går till icing utan Modo inne får in en ny femma. Rickinson tappar pucken till höger, men får tillbaka den igen efter lite flipperspel. Klasen in igen. Spelar i princip hela powerplay-spelet. Ja, det ska han göra. Det ska han göra. Då skicklig är han. Ekremäki, samma sak med han och hans istid. Och så tappar Hammarlund pucken till Niederbach mot Galaida som klarar. Han sträcker ut tånagen och får stopp på den pucken. Det kan komma nya möjligheter dock, Niederbach igen. Spela. Jag är säker att jag är osäker. Jag lägger ner på djupet. Östlund, Karlsson, nu börjar det bli trångt där nere och så ges bort. Pucken bort igen och Galaida får än en gång bjuda på en räddning när Manberg nu är framme. Det är 8 minuter 48 sekunder kvar på den tredje perioden. Det är 4-0 för Modo. Pucken för Djurgården är brant och höll på att bli än brantare här när Hammarlund tappar den pucken till Niederbach. Men då kommer Galaida upp med den här räddningen. Ja, han är jättesnabb i benskyddet där och när man inte lägger upp den i taket där så är det ofta ett enskild i vägen och sen får man den här chansen och då får han kliva upp igen och göra en kvalificerad räddning. Och den räddningen är anledningen till att vi har tekningen här. Som Modo vinner Södergran med 2 mål på sitt samvete i den här matchen. Och ett väldigt bra spel. Adam Pettersson. Han snekar sig in ändå. Kommer det ett avslut också. Det var väldigt mycket klubbor där. Det är väl Killings som gör att det avslutet går över. Södergran för styrning, Adam Pettersson, Manberg. Vi hoppar över den luften. Och då kommer det här möjligheten också. Galaida får bjuda på den ena räddningen efter den andra. Ja, han har verkligen storspelat sedan han kom in. Jennifer Karlsson som hade den där chansen, va? Kommer inåkande när han får den fina passningen av Pettersson här. Det är där, men det är också två klubbor i vägen. Killing precis där i sista stund när skottet kommer från Jennifer Karlsson. Ja. Fortsatt väldigt, väldigt korta biten på Modo. Dickinson med den offensiva tekningen nu för hemmalaget mot Emil Berglund. Ingman. Ågård. Tredje länken är Riley Wood som finns med ner bakom mål där nu. Får tag i den där pucken också så hittar han mot Ingman som tar där och avslutet. En ganska bra bit utanför faktiskt. Stöttar över Djurgårdsklubbet 3 gånger i rad bakom kassen där. Woods. Inne för Karlsson. Och då passar på att byta en hel del spelare. Håller egentligen bara i den här pucken i anfallszon och får tiden att gå nu. Det är väl bästa försvar att ställa i anfallszon. Så är det lite privat uppgörelse. Berglund till slut. Lackar ur. Och drar på sig en utvisning efter den situationen med Sebastian Olsson.
frustrerade spelare naturligtvis. Jag tycker det mesta går emot dem, men jag förstår Garpenlövs situation där. Nu ska det mycket till. 7 minuter kvar. Det kommer att vara 5 minuter kvar när man är fulltalig. Och då gäller det först och främst. 26, 2 minuter. Han sports med Lajkanda. Han sports sitt uppträdande på Emil Berglund. Efter den här situationen som kommer efter signal. 5 mot 4 spel för hemmalaget. Kommer väl ut och skrapa isen igen. Det är hemmapubliken som står där. Jag förstår inte varför de slänger ut grejer. De är ganska nöjda med vad sitt lag presterar. Spiken har varit på flera gånger nu. Och uppmanar publiken att sluta upp med det där, såklart. Det där kan ju, om det inte plockas undan, orsakar väldiga skador också för spelarna. Hockeygalan, den hålls gemensamt SHL, Hockeyallsvenskan och SDHL. Alla tre ligorna ska prisas tisdag 20.00 på Simon. Ja, här ska Modo då spela ett powerplay. Jag tror inte att man kommer att rycka nu och ta skott som träffar ben och så vidare, utan det är nästan så de här spelar runt i 2 minuter och får tiden att gå. Det är känslan man har. Börjar återigen med den här enheten som då har gjort 2 mål. Niederbach ska ta teckningen. Och hjälp av Ågård att få loss pucken också. Ingman. Valoran. Södergran står parkerad nere vid Galaida. Djurgårdsmålvakten. Valoran. Missar ju den passningen. Men den går fram till Ingman ändå. Däremot så får Djurgården möjlighet att gå ut och hugga lite grann. Södergran. Valoran. Ingman. Och skottet via Djurgårdsklubba. Nästan till Örlian Ögren och upp på skyddsnätet. Stannar kvar, ser ut som. De där leenderna man ser på läktarplats nu, de har man liksom inte sett här i Örvik när man har rört sig i stan innan den här matchen. Det har varit väldigt, väldigt tryckt stämning. Ågård, Niederbach. Andra möjligheter som här för Södergran. Han har med sig Halloran men väljer över för Ågård. Södergran igen. Här kommer pucken till Halloran som får ta emot. Och då hinner Galaida över. Inning glider ut några decimeter också och täcker mera målet. Men ingen sån där desperation direkt i Modos sätt att spela powerplay. Han var med desperation där från Gudlevskis målvakten i Modo som tog väldigt många snabba skär för att vända det här spelet kvickt. Gå in i Djurgårdszon igen, men den kommer ur densamma med väldig hastighet. Han är vaken i kassen, Galaida. Galaida ser jag uträttigt. Kappar den pucken då, han får sparka in den i zonen med Riley Woods. Och då ska vi Stefan Elliot kunna hantera den för Djurgården istället. Kastar inte bara bort den nu, utan ser möjligheten att faktiskt skapa någonting utifrån det där med Liam Ögren här vid puck. Som försöker hålla undan. Och de måste ju börja chansa hejvilt nu Djurgården. Även med en man mindre såklart. Här kommer Bernhardt. Woods. Bernhardt. Det är sen. Bara sekunder kvar nu innan Berglund är tillbaka på isen. Han är det. Samtidigt som Galaida plockar den där pucken och får en tekning i egen zon. 5 minuter, 4 sekunder kvar. Ja. Det här var väl bästa chansen nästan när Hellran får stå och sikta in sig. Men jag har velat ha upp den pucken betydligt högre. Upp mot bortre krysset. Min tes lite grann är att så fort man kommer in i anfallszon nu, då kommer man att ta Galaida. Det är inget att förlora. Det är 4 mål som ska göras. Då måste man ta varje chans som finns. En bra start att vinna teckningen som Östlund gör. Klasen. Ja, men stanna vinkar Garpenlöv på målvakten. Där åker Galaida. Djurgården satsar nu med 6 mot 5 öppen. Då
målbu. Han stött. Stuttsipuck som Rudlevskis ändå får stopp på faktiskt. Då kan Berg komma dit, men han får direkt renställt på sig. Kunde tappa lite detaljen. Kommer Djurgården och... Nej, man tar inte timeouten. Samlar ihop sig lite borta vid båset, men inget timeout-tecken än så länge. Mm, 4-26 kvar att spela. Där var den pucken som... Gled förbi Danielssons klubba till en icing. Offensiv tekning. Rensfält ritar upp och pekar vart han vill ha sina spelare. Innan han ställer upp för att ta tekningen. Ja, Pettersson. Ja, det är en sån. Hittar man in den där i ribban. Ifrån Rensfeldt. Ribban från Rensfeldt. Danielsson igen. Klasen. Kommer skottet ifrån blå. Men då täcks det undan. Adam Pettersson som har täckt mycket skott i den här matchen. Det är också Adam Pettersson som får ut den där pucken. Bakas lite grann i mittzon. Klasen. Det är ny offensiv tekning att vänta för Djurgården. Det skulle vara för att vila de gubbarna man har inne, för det är ju ingen dom man vill fortsätta med. Ja, men så är det ju. Här kommer timeouten. Klasen ska vara på isen i resterande 3:40. Ett Fox Garpenlöv tillsammans med sin assisterande då Mikael Holmqvist är som... håller ställningarna i den här timeouten för Djurgårdens del. Man gjorde ju mål senast när man tog ett målvakten och tog Garpen för att hitta ett sätt. Jag tror ju att Modo andra sidan har scoutat det, pratat om den händelsen som ledde till en förlängning senast och försöker att komma med ett motdrag. Det är inte en alltför vild gissning att man visste upp med Klasen. Nära var det för Djurgården i den här situationen, rent sett med skottet, och den tar väl kanske till och med i ribbkrysset den där pucken. Ja, det gör den. Det är snabbt, rappt skott. Ja, det var väldigt, väldigt nära. Samma Rensfeldt ska nu ta tekningen för Djurgården mot Marcus Vela för Modo. Olsson missar, han träffar ju förvisso kassen, men inte i den utan på utsidan. Ja, det var väl motsättningen att spela i, tror jag. Bra sen, upp för Brodin. Vi kan ta emot den pucken riktigt och då får Modo undan igen. Bra sen. Lite stillastående måste han passa till. Så lite stillastående heller. Och då spelar tätt i mittzon, vinner de där puckarna. Adam Pettersson, Oskar Pettersson. Emil Wahlberg. Mot mål, den studsar utanför via Lekkerimäki. Klasen byter inte, han fortsätter att spela. Ny offensiv tekning att vänta. 2,5 minut kvar på den tredje perioden. Här går det för en minut. Efter varje avblåsning de sista här. Ja. Mm, jag såg som sagt att den är väldigt snabbt där. Med Berglund. Nu sitter Klasen på bänken. Han har spelat i dryga 2 minuter nu. Han måste väl få andas lite grann också. Elliot. Spelar
kommer spelare upp i skottlinjen som gör att de där puckarna inte går på målögen, kan hålla kvar. Stefan Elliott. Östlund, Elliott igen. Passning, Mannberg bryter. Nu på egen hand. Vi tar oss ut som det blir en tur på också. Fram och hugger lite grann där, men det är Modo som får undan. Emil Ögren. Elliott. Östlund. Så tar den där pucken. Jagar efter ner mot Elliott. Rensfält. Klasen in igen. Läckerimäki. Klasen driver mot mål. Han bakar den pucken från Läckerimäki. Avslut kommer direkt. Skjuter på täckande. Vart tar den pucken? Upp i ansiktet. Upp i ansiktet på täckande Modospelare som ligger ner. Det är Ingman som ligger ner. Nästa täckande är Olsson. Han får den dock inte i ansiktet. Ingman är på benen igen. Danielsson, här kommer skottet ifrån Klasen. Men är det del? Täcktes på vägen. Det blev egentligen aldrig något riktigt hot mot Godleskis. Det finns inte en enda människa i den här arenan som sitter ner nu. Nu kan vi väl säga att det i princip är klart. Där ser vi situationen. Han får den rätt upp i ansiktet. Och det är klart att det känns. Men å andra sidan så tror jag han tycker det var värt det. Det är 42,7 sekunder kvar. Och nu kommer leendena och kramarna i Modobåset också. 7 år och en månads väntan är snart över för Övik, som är på väg att återigen att ha ett lag i SHL. Ja, vi såg sportchef Gradin var nere i båset också och kramade om sina ledare. Samtliga Modospelare står upp i båset också. En liten tilltufsad Ingman också. Djurgården behöver göra ett mål per 10 sekunder nu för att åstadkomma en förlängning. Brodin med tekning. Rensfeldt, Klasen. Och täckande återigen, den här gången Adam Pettersson. Rensfeldt. Kryger in och spelar. Danielsson. Skott kommer, Godlevskis. Vart har han den? Ja, han har den blockerad. Han har den blockerad. Kryger fram den, men Godlevskis har blockerat. Ja, och sen kommer man kolla nollan i en sån här match. 7-8, det är ju lite extra. Många har ifrågasatt han hit och dit. Jag tycker han har varit riktigt, riktigt bra. Inte fått den kredan han förtjänat under säsongen. Visst, han har haft någon dipp under slutspelet, men när det är match varannan dag så är det väl inte lite otroligt att det blir så. Första gången, inte andra gången heller. Flyger, ja, den pucken var över till en offside. Och här står sportchef Gravin. Han är tårögd. Det förstår man. Det är bara 10 sekunder kvar på den här tillställningen. Match nummer 7. Går till Modo som efter 7 år från den där matchen den 1 april 2016 nu går upp i SHL igen. Den sista april. Ja, men det har varit en lång resa för dem. De har varit nere och vänt. Var uppe för några år sedan. Blev av med spelare, bygger igen. Och nu får man den här chansen. Och det var ett steg. Det dröjde 7 matcher mellan två väldigt, väldigt jämna lag, men
Där är klart. Modo spelar SHL nästa säsong. Djurgården fortsätter i Hockeyallsvenskan. Jajamän. Hur känner du? Ja, det är glädje deluxe. Ni hade två matchbollar, ni missade dem. Ni lyckas med det. Sjunde avgörande match. Vad är det tanken som går genom huvudet? Ja, jag tycker vi har en helgjuten insats idag. Idag, alla var bestämt vi skulle vinna det här idag. Och det tycker jag grabbarna visade. De har gjort ett fantastiskt jobb. Vad säger du om den här säsongen, hur det har varit? Ni hade eran topp där vid jul. Det kom en dipp in i slutspelet. Så ni letade där och ni hittade den sjunde matchen. Ska jag vara lite ironisk så... Det är rätt otroligt att vi hade en kris. Vi vann inte ligan med 15 poäng som alla tyckte vi skulle göra. Vi hade värvat fel för att vi hade tagit in och startgruppen i februari. Vi vinner serien och ändå var vi ingen slutspelslag i media. Så att... Vi har vunnit hela serien. Vi vann slutspelet. Vi är bästa laget. Vad väntar nu? SHL. Stort grattis, Henrik. Tack. Vi tar Mattias Kalin direkt som står här borta. Mattias, du flyttade hem med ett mål. Det är där på den där läppen. Ni är i SHL. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är så jäkla skönt. Är det en lättnad eller vad är det för känslor? Ja, det är absolut lättnad. Men det är framförallt en jävla glädje. Jag är så jävla glad att de här fansen har fått uppleva det här. Vad säger du om hur ni träffar rätt i den här sjunde matchen? Att ni får liksom allting att synka och vinner med 4-0. Ja, vi gör en grym match. Jag är sjukt imponerad över hur vi tar oss an den här matchen. Vad är det som sticker ut? Vad är det som gör att ni tar den här platsen före Djurgården, före Björklöven? Jag tycker vi är ett bättre hockeylag. Om man tittar på helheten så tycker vi är bättre. Stort grattis till SHL-platsen, Mattias. Tack. Oskar, för 7 år sedan stod du på den där läktaren och såg när Modo åkte ur SHL. Idag är du med och tar dem tillbaka. Vad händer inom dig just nu? Nej, det är helt otroligt. Det är en dröm som blir uppfylld. Berätta mer, vad händer? Jag är stum. Nej, det är helt otroligt. Alltså. Jag är så glad. Så det är... Men jag kommer att landa i det här så kommer tårarna komma. Vad är det ni gör idag? Som ni sätter ju ner foten idag. Berätta, hur ser ni på matchen? Nej, men vi gör det. Vi har gjort bra hela säsongen. Vi har bra fart och då blir det svårt att ta. Och om du tittar runt här, stämningen? Nej, det är otroligt. Det är jätteroligt. Fan. Nu blir det en ramlösa och ha roligt. Grattis, Oskar. Tack, tack. Ja, vi tar en... Bara ge alla en kram. Det är helt galet. Det är svårt att få fram ord. Grattis då. Tack, tack. Ja, jag står med Johan Garpelöv direkt efter matchen. Ja, Johan, sista matchen avgör allt. Vad säger du om matchen? Först vill jag gratulera Modo till SHL-platsen. Jag tycker de var bättre än oss idag. Från start egentligen. Vi hade någon liten period här och där, men vi var inte tillräckligt bra idag för att mätas med dem. De var bara bättre än oss idag i allt. Var det, du ser spelmässigt de bättre. Är det marginalen också? Ni har någon i stolpen, Kryger och så här nära från ett öppet mål? Jag tycker att de känns bättre hela tiden. Jag tycker från start där så tycker jag att de är snabbare, starkare. De spelar fortare än vad vi gör. Vinner fler närkamper än oss. De får 1-0 och sen får de 2-0 också. Sen får de med sig hela den här arenan och de får mycket energi av det naturligtvis. Jag hade ju hoppats att vi kanske skulle stanna vid 2-0 så vi hade möjlighet att kunna komma tillbaka. När det drar iväg så mycket som det gjorde så blir det jobbigt naturligtvis. Nu när det är slut, jag menar, hur mycket har det kostat att Limbo och Micke Sander i första slutspelsmatchen? Kryger har ju uppenbarligen varit skadad. Ja, men det är klart att när du tappar dina bästa spelare mer eller mindre så skadar ju laget, men jag vet inte hur Modo, de har säkert en del skador också som de håller på att tampas med, så att det brukar oftast jämna ut sig. Vad är det för tankar som går igenom huvudet nu?
Nej, men det är tomt. Det är liksom sista matchen, sista avgörande. Jag är ledsen för Djurgårdens del att inte vi får spela SHL nästa år. Samtidigt så måste man förtjäna det, och vi var inte tillräckligt bra idag. Stort tack, Johan. Tackar. Vi tar några korta ord med Krister Skudlevski också. Krister, what a game from you. What do you say about this game? Oh, amazing, you know. I think it was harder than it result look, but I think we just played such a solid game, and thankfully we won. And what's happening inside of you when you see this arena filled with all these people? Oh, it's very emotional, to be honest, you know, and the town lives for hockey, and there is a lot of pressure to deliver results, and we're just happy we made it, you know. Congratulations. Thank you. Grattis, Modo! Jag vill först och främst tacka finaldomarna. Wessner, Folkstrand, Theo och Bäckis. Kan ni komma fram? Lagspel. Man vinner och förlorar som ett lag. Men det finns också alltid individuella insatser som ska lyftas fram. För tredje året i rad delar nu Hockeyallsvenskan ut pris till slutspelets mest värdefulla spelare. För två år sedan gick priset till Jonathan Dahlén i Timrå. Förra året till Fredrik Forsberg i HV71. I år har juryn utsett till slutspelets mest värdefulla spelare i Modo, nummer 40, David Bernard. Jag förstår att det är jobbigt, jag förstår att det är tungt, men vilken fantastisk säsong ni har gjort. Jag är övertygad om att när det förgår lite tid så kommer ni kunna känna stolthet över det ni har gjort tillsammans och som grupp. Så hatten av Djurgården, och inte minst er fantastiska hemmapublik. Vilket fantastiskt tryck ni skapar på Hovet. Marcus Kryger, kan du komma fram med ditt lag? Djurgården med silvermedaljerna runt halsen efter en finalserie där de var uträknade vid ställningen 3-1, men kom tillbaka och tog det här till 7 matcher. Ja, det gjorde man på ett riktigt, riktigt bra sätt. Sen kostade nog det väldigt, väldigt mycket kraft för 2 dagar sedan nere på Johanneshov, som man inte orkar upprepa riktigt här idag. Utan precis som Garfelen sa, så var Modo lite bättre i allt, och det gav utslag också. Men man har inte haft den turen som man kanske vill ha. Övik! Som ni har väntat!
Det har varit 7 långa år. För oss i Hockeyallsvenskan har varit 7 långa, underbara år tillsammans med er. Men nu, när ni ska vidare, så står vi lite här kanske som stolta föräldrar. Vi känner stolthet tillsammans med er, vi gläds med er. Vi kommer känna lite saknad och lite tomhet. Men framförallt så önskar vi er stort, stort lycka till redan nästa år. För min del får ni gärna gå upp och vinna SM-guld redan nästa år. Ingen press. Får jag be lagkapten Wahlberg leda fram sitt lag och ta emot era guldmedaljer? Modo tar den här 7:e matchen, vinner den här serien. Man vann också grundserien, kom etta med 109 poäng. Ja, och den grundlade man före jul när man ledde med väldigt många poäng vid något tillfälle. Sen har det varit lite upp och ner efter jul. Och även i det här finalspelet så har man varvat riktigt bra insatser. Men senast när man hade matchboll på hemmaplan, då darrar man betänkligt. Det var nog en av de sämsta matcherna man gjorde i detta slutspel. Därför är jag så imponerad hur man kommer ut i matchen idag. Ja, att komma hem, fullsatt arena och allt tryck och vad det innebär. Och ha två förluster i ryggen. Att resa sig från det och vinna den här matchen med 4-0, vad säger det? Nej, men det säger på styrka och en tro på sitt spelsystem. Och så fort man fick fart på både puck och ben, då skapar man den tid som krävdes för att vara kreativ, göra mål, men även försvara sig på ett ypperligt bra sätt. Och det tycker jag många steppar upp här idag och gör det man hade trott att de var kapabla till. Men det är ju lättare sagt än gjort när det gäller så mycket. David Bernhardt också prisad som slutspelets mest värdefulla spelare. Helt rätt, han drar väl upp 20 poäng innan den här matchen. Jag vet inte om han gjorde någon idag, men han har varit helt formidabel. Offensivt naturligtvis, men jag tycker han har förbättrat sin defensiv. Flera klasser och en väldigt, väldigt komplett back idag. Till och med 21 poäng, 10 mål och 11 assist för Bernhardt i hela slutspelet. Inga poäng idag, men det fanns ju andra som klev fram sannoliken. Ja, man är inte beroende av enstaka spelare, utan man har 4 ganska jämna enheter som bidrar. Och det är också en styrka i ett lag att man inte kan förlita sig på någon enstaka formation, utan spela 0-0 då, så är det någon annan som kliver fram och gör mål. Och staden Örnsköldsvik och dess invånare identifierar sig något enormt med Modo. Nu är de tillsammans efter 7 år tillbaka i landets högsta liga igen, ska göra sin 56:e säsong. Ja, det har varit skakigt i ledning, i styrelse, tränare under många år. Men den här killen, Gradin, kommer in, sätter ner foten. Så här gör vi. Han plockar Kalin som är en ypperlig tränare. Han sätter sin stab. Och jag vet vilket jobb de har lagt ner för att nå hit. Det är inte någon semester direkt, utan dag ut och dag in knagglar man och tränar och gnuggar detaljer. Och det har gett utslag. Just tränare Kalin som kommer här, 43 år gammal. När han kom tillbaka till Modo, då hade de missat slutspelet året innan. Han tog dem till en andra plats i tabellen och ut i semifinalen mot Björklöven i fjol och nu då hela vägen. Ja, det är en väldigt kompetent tränare. Han ser hockey som inte många andra gör. Och gjorde underverk nere i Västervik. Hade kontrakt, men det fanns en öppning för sitt Modo som han har så nära hjärtat. Och där han ju sagt också att det var hans dröm att få träna Modo. Och ännu större dröm att ta dem tillbaka till SHL. Och nu står han där. Och det här är priset som går till laget. Och då ska väl lagkaptenen Emil Wahlberg komma fram och få lyfta den där i taket. Som innebär att de har vunnit det hockeyallsvenska slutspelet. Då säsongen 22-23. Återstår bara en sak. Eller ja, det återstår kanske två saker. In och köp säsongskorten nästa år och kom fram och hämta pokalen.
Därmed så tackar vi för er som har tittat i TV12. Vi kommer fortsätta länge och väl på Simor, på fler röster från Djurgården, fler röster från Modo. Det vi vet i alla fall, det är att Modo spelar i SHL säsongen 2023-2024. Ni som tittar på Simor, vi fortsätter såklart där. Vi säger grattis Modo Hockey till SHL-platsen.